vad fan har du gjort? Fan, det är blod. Vända ju. Sjuk. Ja. Det är lite konstigt att det är sjuk och reser sån där skit. En ny spännande bok. Antagligen får sitta kvar efter skolan imorgon. Lägg av då! Där. Det finns ett mord här på skolan. Vaktmästaren fann inte det. Vaktmästaren kan inte gå till. Han har ju suttit inne på sig. Åh, fy fan!